tema hälsa och fritid. Vad gör du på din fritid? För SFI, svenska för invandrare. Vad gör du för att slappna av? Några tycker om att läsa böcker. Någon tycker om att fiska för att slappna av. Någon tycker om att vila för att slappna av. Någon tycker om att vara ute i naturen för att slappna av. Någon tycker om att ta det lugnt och dricka kaffe och sitta och prata för att slappna av. Någon promenerar kanske på stranden för att slappna av. Vad gör du för att slappna av? Vad gör du på din fritid? Någon kanske bakar kakor på fritiden. Eller umgås med vänner och grillar på fritiden. Någon åker snowboard på fritiden. Någon målar tavlor på fritiden. Någon cyklar i skogen på mountainbike på fritiden. Någon spelar spel på fritiden. Vad gör du på din fritid? Vad gör du på din fritid? På fritiden brukar jag spela spel. På fritiden brukar jag spela gitarr. På fritiden brukar jag fiska. På fritiden brukar jag måla tavlor. På fritiden brukar jag läsa om aktier. På fritiden brukar jag promenera i skogen. På fritiden brukar jag vara i naturen. På fritiden brukar jag sy kläder. På fritiden brukar jag baka kakor. På fritiden brukar jag träna på gym. På fritiden brukar jag fika med mina kompisar. På fritiden brukar jag läsa böcker. På fritiden brukar jag spela fotboll. På fritiden brukar jag göra tårtor. På fritiden brukar jag laga mat. På fritiden brukar jag umgås med mina vänner. På fritiden brukar jag vara i naturen. På fritiden brukar jag dansa. På fritiden brukar jag cykla i skogen. På
På fritiden brukar jag sy kläder. På fritiden brukar jag skriva dikter. Vad gör du på din fritid?